Då börjar filmen. Hej morgon! Hej! Jag tänkte kolla om du är duktig på flaggor. Ja. Kan du säga vilken som är Sverige? Åh, bra. Och vilken är det som är Japan? Ah, bra. Och du, vilken är det som är Tyskland? Åh, den kunde du också. Mm. Nu kommer någon som är lite svårare. Mm. Vilken är USA? Ja, det var den. Och så har vi Japan. Nej, fel. Jag menar förstås Frankrike. Det var den. Mm. Och sen så har vi en kvar som heter Korea. Den är svår. Oh. Korea. Ja, Korea. Den kunde du också. Mm. Det var jättebra. Och vilken var finast, tyckte du? Japan är finaste flaggan. Mm. Ja, bra. Och sen så tänkte jag på en sak till. Du sa ju att du skulle spela fotboll i ett land också. Vilket land skulle du spela i då? Korea? Mm. Jaha, vad kul. Då får vi komma och hälsa på dig när du spelar i Korea. Mm. Vill du säga hej då? Mm.